Tuller du med mig så tuller jag med dig. Och tuller du med morins mus. Tuller du med din gamla mamma idag. Jag knullar med brorin. Och drar även med morin. Farin. Han hoppar också kanske på. Jag sa öppna din dörr och stoppa in vad jag har. Så där ja. Där ska vi göra en ny så kallad YouTube-video. Jajamensan. Inte djuporn. Man kan lätt blanda ihop de två. Mm. Det blir lite senare. Lite med dig och mig. Det här är, vad heter det, YouTube-klippet Snapchat-frågor som är riktade till vår egna Matti. Mattias fucking Martinez. Ja, känns som att du ska upp i ringen. Yeah. Det känns som att du ska hoppa över en wall. Mattias Tiger Martinez! Det känns som att du har bra skills för att kunna gräva dig under en... Ja, men säg lite Mexiko. Är det Beverly Sanders du tänkte på då? Jag vet aldrig. Jag vill börja med första frågan i alla fall. Jag gör det. Det här är alltså en som heter Matilda. Hej Matilda. Hon frågar, hur gammal var han när han var som absolut snyggast? Det här är en fråga till dig själv. Hur gammal var du då? När det var prime of your time. Jag vill säga instinktivt säga sjuan. Vad som hände sjuan? Men sen kom jag på att jag hade tandställning så det skets. Hade du det i sjuan? Ja. Ettan i gymnasiet tror jag var som snyggast. Ettan i gymnasiet säger jag. Okej. Mm. Ettan i gymnasiet. Många säger... Vad var du liksom absolut nöjd med? Absolut nöjdast med? Jag hade hår. Mm. Raka tänder. Oh. Ja, och var inte så fet. Nej, då fet har du ju... Den har du ju hoppat. Du blev too thin i alla fall. Too thin? Too thin. Too thin. Ja, jag kör nästa. Mm. Det önskas ett specialavsnitt här. Där jag och Johan vaxar Mattis rygg och bröst. Ja. Det är inte så dum idé tycker jag. Nej. Finns det något att vaxa bort? Ja. Ja, lite. Det är mer på ryggen än på bröstet. Kan du ta upp, vad heter det? Nej, du blir filmad så du vill inte ta upp hela hur det ser ut på din kropp. Men jag kan inte riktigt, hur mycket hår har du egentligen? Ganska mycket. Är du hårig på ryggen? Mm. Är du hårig på bröstet? Mm. Är du hårig under armarna? Nej, inte lika mycket. Har du fått hår på pungen än? Ja, det tror jag. Kommer du ihåg när du fick första könsåret? Nej, men jag vet att... Jag var så liten så kommer jag inte ihåg. Jag låg med en applask. Jag tänker, vad i helvete är det för någonting? Det var ett pubisår. Alla andra skriver förhud. Matte skriver pubisår. Ja, precis. Ja, Johan, ta nästa. Ja, men jag kör Jimmy. Tack för att du påpekar. Japp. Varför hoppar Matti av skolan och hur går det med hans nya tös? Jag läste och jag bara det körde. Det var shit twist. Ja, hur går det i skolan? Jag har hoppat av skolan. Jag startade en reklambyrå med en som gick i samma klass som mig. Mm. Och då hade vi inte tid till att göra klart sista projektet i skolan som var på ett halvår. C-uppsats. Kan du bara säga, jag orkar inget mer. Att jag inte orkar mer. Nej, men det blir för mycket att göra. Min lilla hjärna klarar att ta det. Jag var på 3%. Ja, reklambyrån som sköt i taket och jag antar att du driver den fortfarande, eller? Det är mycket, mycket idéer. Ja. Det är mycket planer, mycket verksamheter. Ja, vi var tvungna att lägga ner reklambyrån. Det blir för mycket jobb. Det blir för mycket jobb det, ja. Ja, tre jobb på ett år. Det är vad man klarar av, brukar jag säga. Jobb är 24-7. Ja, jajamän. Typiskt mexikans. Mellan 24 och 7. Mm. Ja, det är någon som det uppenbara kommer där. Hur många gånger har han varit hos tandläkaren? Jag har inte varit där sedan 2000. Jag kommer inte ihåg. 10 kanske. Okej. Ja. 11. Vad är mellan 2013 har jag inte varit där sedan. Tummen och pekfinger, hur många gånger har du varit där tror du? Många gånger under mina 18 år. Jag drog ut 4 tänder för att få tandställning för jag hade för stora tänder tyckte de. Ja. Mm. Och mina tänder, hade du för många tänder eller för stora? För många tänder och för stora. Så det måste vi få plats om. Så vi drar ut 4 stycken. Mm. Har du så mycket tänder? Jag hade så mycket tänder. Nu har jag inte så mycket tänder. Jag har bara stora tänder. Och, vilka tänder var det här? Det här var de som ligger bakom... K9. Nej, bakom K9. Bakom K9? Ja, där börjar de bli breda, va? Är det inte så? Ja, precis. De är helt... Jag visste inte ens att jag hade dem.
Nej. Så. Du upptäckte dem nu. Ja. Hej! Så inte så många gånger man tror. Jag borde vara där oftare. Mm. Så jag bokar tid där, snart tänkte jag. Livrädd. Hur är det att leva med tänder lika stora som Alex Schulman? Stora som Alex Schulman? Mm. Eller Alex Schulmans tänder? Alex Schulmans tänder. Där har vi, apropå tänder. Fy fan, det är dåliga tänder. Där. Men Alex Schulman har inte så stora tänder. Han har mer att ha vanlig tanduppsättning. Mm. Baseballträ i ansiktet. Mm. Där har Alex Schulmans tänder. Mm. Jag har ju mer stora tänder. Mm. Jag har inte så dåliga tänder liksom. Nej. Next! Hur gammal är Arvid och vilken ras? Han är en Lhasa Apso och tibetansk spanierblandning och han är 9 år. Och han är livsfarlig. Livsfarlig han. Litar Matti på människor som är längre än honom själv? Nej, helt otrustable. Varför är det ens en fråga för? Nej, jag vet inte. Jag vet inte varför jag svarar konstigt för. Nej, varför ska jag lita min... Jag har nog aldrig träffat någon som är längre än mig själv som är ond. Alltså alla som jag träffar som är längre med är vänliga själar. Det är jättekonstigt. Jag har aldrig träffat någon som har aldrig träffat som är längre med själv. De är oftast kortare. Mm. Aha. Vi mötte ju Monstret vi träffade på 300 där. Hodor. Ja, som var nästan huvudet längre än mig där. Mm. Det var nästan Hodor. Jag kunde krama honom och mitt huvud var i hans bröst ungefär. Mm. Precis. Jag var så liten. Ja, det var så kul när du satt i hans dövlar. Helvete hur det såg ut. Jag åkte i hans ficka. Jag hoppade upp på axeln på honom och gick iväg. Och han skrek bara, it's a boy. Emil. Ja, next. Emil undrar vad du tycker om bacon. Det är jättegott med bacon. Mm, spännande. Fast det ser inte var för knaperstekt. Då blir det chips. Ja. Nästa, vikten. Mm, 90. Frågetecken. 90 prick. Mm. Väger lite för mig. Helvete. 113. Oj, det är pipra. Midja som Johans överarm. Har Matti någonsin blivit slagen av sin farsa och varför i såna fall? Vem har inte blivit det här, känner jag bara. Ja, alltså, vadå, är det folk som inte har blivit det? Varför finna sin anledning till det överhuvudtaget? Ja, det ska du inte. Egentligen. Ja, här ska du inte stå. Egentligen. Och nu ligger du här borta. Så kommer in, dansar lite efter, får en smäll och sen går han ut igen. Har jag blivit slagen av farsa? Har jag inte blivit slagen av farsa? Ja. Varför? Ja, vad hade du gjort? Ska jag dra i bokstavsordning eller ska jag dra i sifferordning? Nej, men ge en anledning. Jag vet inte, det finns så mycket anledningar. Nej, vi har mycket frågor att dra igenom. Ja. Som sagt. Luktar Mattis nya lägenhet fortfarande gråtrunk? Gråtrunk? Jag tänker mig mer att han menade att det var en period där liksom, ditt liv håller på att förändras ganska snabbt. Genom att du flyttade ifrån och bor lite själv. Mm. Har du past that nu och gått past det och sen... glömt gråtrunk. Ja, för det var ju mycket grunk. Det var ju liksom, det luktade ju kuk här inne och sen hade du lagt på det under ögonen. Ja, det är det. Mm. Ah, okay. Det var ingen som sa att det kändes faktiskt. Jo, jag påpekade det flera gånger. Oh, helvete, har du knullat eller? Nej, för fan, jag själv. Nej, jag vet inte faktiskt. Vi får se när ryggsäcken går sönder i botten. Ja, precis. När ska Matte bli MMA-proffs? På samma dag som jag blev komiker ungefär. Johan har uppe här också. Jag har en fråga för mig också. Ja. Jag satt och tänkte på det här om dagen. Just det här med att du går det här låtsas bråka liksom med kompisar. Ja. har ni, alltså jag får för mig, har inte du gått en match? Jo, det har jag. Vann du den matchen? Nej, det gjorde jag inte. Du gjorde inte det. Nej, men knät gick åt helvete i alla fall. Ja, just det där jävla knät. Ja, plopp så är det knät. Hur många könssjukdomar har Matti haft? Noll! Jag måste ju tänka efter när jag svarar. Jag tänker ju på typ njursten och sånt där grejer, men könssjukdomar har jag aldrig haft någon. Och om du fick bara se en film i resten av ditt liv, vad skulle du se? Avatar, okej. Okay. Mm. Du blir blå till slut efter att ha sett den så många gånger. Han blir väldigt lång. Jag tror Matte vill vara Avatar. Alltså när jag gick på bio på den. Jag var inte gammal när jag såg den första gången. Då, vad heter det? 25. 27. Så ville jag ju vara i den världen. Mm. Jag drömde ju om den världen liksom. Mm. Att det kommer fler filmer. Så, runkar med ansiktet. Har Matte några tips på hur jag ska ta mig igenom dagen på jobbet när jag har en man cold? Mm, yes, flaska åt rep. Är det två grejer man behöver? Tips and tricks. Ja. Vad är Mattis vidrigaste guilty pleasures? Äta snor.
Dricka sperma. Nej, vidrigaste guilty pleasure. Vad exempel? Är det äta snor? Ja, men guilty pleasure kan ju vara liksom att jag gillar att stå och dansa till Sara Larsson varje morgon när jag går upp. Alltså saker som är... Du har lite ångest. Du gjort, men det är ingenting man gärna pratar om att du gör. Du kanske dricker te med lillfingret. Eller, jag vet inte. Guilty pleasures. Ja, jag ville säga något, men jag kommer inte på någon. Jag hade gärna sagt någon rolig där. Det kanske är så vanligt så jag gör det ändå, liksom skiter i det. Nej, men säg något då. Någonting du gör som du tycker, det där skulle jag inte kanske slänga med. Det kan gärna vara att du äta gammal mat när du får tillfället för det. Så bara, fy fan. Nej, men det kan vara att jag skiter i diska ibland och typ bara sköljer av och sen slänger på ny mat på den tallriken. Så men kan... gör du det för att det är gött eller gör du det bara för att du inte orkar? För att du inte orkar. Ja, men det är ju ingen guilty pleasures. Nej, guilty pleasure, det måste vi ju... Ifall det var tvärtom, då borde du fatta vad en guilty pleasure är. Ifall du har gillat att äta... Okej. Är du med? Nej, fan vad tråkigt. Jag vill ju komma på någon så här. Gillar att komma på din egen mage. Ja, det har inga problem. Och bara somna om. Nej, det gör jag nog inte göra, men det är ju inga problem att komma lite överallt här inne. Det är kanske därför det luktar runk överallt. Gråtrunk. Ja. Du har ingen guilty pleasure? Nej, jag inte vad jag kom på. Det är jättesvårt. Next. Vem kommer få tjockast barn? Jag vet inte, det är en jätteöppen fråga. Menar han oss tre eller typ... Ja, Matte är hans släkt. Jag kommer aldrig mata min unge. Han ska lära sig själv hur man fixar mat. Min unge har så mycket ångest, den kan inte äta. Eller hur, det är det som är viktigt. Ångest smal tror man var. Ångest smal, det är den finaste smalen. Ja, de är tajt. Hon väger normalt, Jan, fast hon har ryggsäck på sig. Okej, okay. Mattis topp 3 resemål och varför. Fort får du gå, resor pratar vi inte om länge här i podden. Oj, jag vet det. New York. Yes. Los Angeles. Alla ställen du har varit på, ja. Och New York. Och Karlstad. Och varför? Och varför? Men, du, New York är ju Stockholm. Du är ju jättemycket i Stockholm, inte det bra? Ja, men jag tänker utomlands bara. Okej. Okay. Okej, okay. Men du kan välja också, eller? Du kan välja mer än ett land. Söder i Stockholm är nice. Sen okay. New York och Los Angeles. Ja. Men du kan välja varför du måste välja länder. Tre länder. USA, Finland, Chile. Apelsinplockning i Chile och bastu i Finland. Nej, USA, Thailand, Prag. Okej. Okay. Nice. Bra. Hur många centimeter är Mattis kuk? Jag har inte mätt den på många år. Sköjer. Så det vet jag inte riktigt. Om du fick gissa mellan tummen och pekfingret då? Ja, då är det nog mellan tummen och pekfingret. Ah! Det där var väl Mattis Snapchat-frågor kan vi väl säga. Eller något, jag vet inte riktigt. Det får vi se vad det blir. Ja, vi får väl se när en era kommer där. Absolut. Värm upp er med frågor helt enkelt. Jag tror det är det som är bra att gå ut först. För då sätter man ju alltid ribban liksom. Ja, när, de säger när vi säger dem er och puff, kommer de här liksom. Ja, visst. Det blir jättejobbigt då. Men tack för alla frågor i alla fall. Det var The Days. Det var The Days. Hej då. Ciao. Nej, hej då också. Okay, hej då. Hej då. Hej då.